Som utlovat så ska vi ge oss ut på en Europaresa och mina medpassagerare för denna resa ska ge sin syn på EU-forskning och forskning som är finansierad av EU-pengar. Vi ska diskutera lite grann de här begreppen alldeles strax. Och jag säger välkommen upp på scenen, Patrik Ölund från Ovako, Björn Hase från Höganäs, Jan Haraldsson från Aleima och Stefan Wass från Gränges. Välkomna upp och en applåd! Så skulle vi också haft Eva Petersson från SSAB med oss här, men hon är tyvärr sjuk. Så. Men vi ska försöka klara oss utan Eva. Och när vi började, när vi liksom hade lite kontakt inför att vi skulle ha den här panelsamtalet så konstaterar vi att det kan vara lite svårt att vara konkret när vi pratar om EU-forskning. Så vi ska se om vi kan liksom lyckas med det ändå. Vi har ju bland annat pratat om JTF:en och Horizon Europe och WISE här innan. Och då har man ju, de har ju lyckats ge liksom lite grann kött på benen vad programmen är. Så får vi se liksom från företagssidan vad ni gör i de här stora programmen. Hörrni, vi börjar varvet runt och börjar då från min vänstra sida här. Skulle vi kunna få något exempel på EU-forskning där du deltar eller där ni deltar som är särskilt viktigt för verksamheten? Ja, vi har ett företagsperspektiv här också, för att nu är vi bara företagare. Så det är ja. våran syn också som kommer fram här. Det är viktigt att tänka på det. För oss är det ju, naturligtvis finns det pengar där ute att hämta. Det är ju en sak. Men det är andra viktiga saker. Det är faktiskt också kontakter och se vad våra konkurrenter och våra kollegor är ute så att vi vet att vi också går i takt med forskning och saker. Jag ser ju en jätteviktig del var det finns forskningspengar just nu. Och nu finns det mycket pengar. Det är framförallt, och det har varit uppe här tidigare, inom pilot och demo och saker. Att kunna få pengar, för det är oftast ganska svårt för företag också att ta den liksom riskpengen. Att gå in med en sån som pass stor investering eller stor sak att göra. Så att då där är väl kanske den, för oss, för Ovako, är det kanske den mest intressanta sweet spoten. Liksom, att kunna ta del av de här pengarna och framförallt då kunna liksom omsätta idéer, saker i verkliga försök och sen kunna implementera förhoppningsvis om det blir bra. Vi börjar så. Björn, vad säger du om... Ja, från Höganäs sida så vi är ju en ganska liten spelare i Sverige, vi är metallpulver på sidan, så att ska vi få en bra utväxling på mycket av den forskning vi vill bedriva så är det nästan en nödvändighet för oss att gå ut i Europa och jobba med andra som kan det här på ett bra sätt och kanske på ett litet annat sätt. Och du nämnde lite demo-möjligheter och sånt, och det är ju en sak, men också den gröna omställningen, för där finns det också väldigt mycket pengar att hämta, och det är inte specifikt för oss som håller på med pulver, utan det är rent generellt att det är något som är väldigt viktigt för oss. Bra. Jan, vad säger du? Ja, jag kan bara hålla med att både Patrik och Björn här, att just den här att kombinationen av både gröna omställningen som jag själv är med i ett projekt då, och den här pilotmöjligheten då. Och där vi också är med i samma projekt då, så att det är dubbla fördelar. Och den kompetensen tror jag inte vi har på samma sätt hemma här i Sverige som vi har ute i Europa. De har kommit till viss del mycket längre än vad vi har gjort, rent industriellt skulle jag säga. Så är det lärdomarna från andra i andra verksamheter som man tar med sig hem, eller vad skulle du säga? Jag skulle absolut säga att det är lärdomarna från andra liknande verksamheter. Kanske inte just stål, men det är mycket är ju cementtillverkning. Just det. Så över branschgränser. Ja, absolut. Bra. Stefan, vad säger du? Ja, jag håller med föregående talare att vi har ju då vårt delaktiga projekt nu som är finansierat delvis av EU, där vi kan bygga upp just en pilotanläggning då för tillverkning av produkter som ämnar att stödja då den gröna omställningen i Europa. Okej, okay. Så pengar. Pengar är bra. Ja. Kan vi, om vi går, fortsätter, vi tar ett varv till så här då. Patrik, kan du ge något exempel på något projekt som du vill lyfta? Vi är med i ett antal projekt. Nu är det ganska mycket projekt vi idag är mer
de applikationsspecifika. Så att vi jobbar till exempel med stora ringar för vindkraftverk. Mm. Där har vi ett projekt som är intressant där man ska titta på andra teknologier som man kan göra de här på ett mer miljövänligt och enklare sätt så att det blir enklare att få ut det. Och det är ett sådant projekt som man tittar både på tillverkning men även då inverkan av kvalitet på material så att vi är med i båda aspekterna. Och där har vi, liksom, vi har både materialaspekten, tillverkningsaspekten men även miljöaspekten som kommer in. Liksom. Och det jag håller med här, du sa tidigare att den gröna omställningen, det är ju klart att det är ju den stora biten. Det är absolut kombinationen av att ha det. Och det är ju, där finns ju väldigt mycket intressant att göra. Och där måste vi ju samarbeta över gränserna. Det är ett sånt otroligt gemensamt intresse också. Så att det går liksom inte att blunda för. CO2 rör sig ju fritt över gränserna också. Det låter som att du ser det som en möjlighet att det här är ett tillfälle att... Absolut, ja det tror jag. Mm. Bra. Björn, har du något exempel? Något direkt exempel är kanske svårt, men alltså, vi jobbar också väldigt mycket med både process och produkt kombinerat. Alltså, nya produkter som vi måste ju lära oss förstå vad vill marknaden ha, och mycket av våran marknad finns faktiskt ute i Europa, så att vi samarbetar ju i projekt med där vi har våra kunder med också så för att kunna liksom, hitta rätt. Vad ska vi jobba med? Vi behöver den inputen. Och det så här, ofta är det mycket utbyte för de pengar och den insats som vi gör. Bra. Och det är liksom inte möjligt att göra då om man bara håller sig inom landsgränserna, utan ni behöver... Ja, vi behöver absolut vidga oss och gå ut och fånga in lite an, liksom, veta mer vad är det som händer och vad vill kunderna ha. Det finns väldigt mycket kompetens i Sverige och inte minst i det här rummet naturligtvis. Men vi får inte sluta rörarna, utan vi måste samarbeta i lite större perspektiv. Lite grann som du sa här, Patrik, just att CO2 till exempel, det rör sig ju över gränserna. Sen har jag ju min roll på Höganäs, det är att jag försöker produktifiera biprodukter och så. Och där har vi ju egentligen ingen konkurrens alls i Sverige. Så där jobbar vi ju väldigt mycket tillsammans i Sverige. Men även där finns det mycket att lära. Vad har man gjort i Tyskland? Vad har man gjort i Frankrike? Så att jag har varit med i sådana projekt också för att liksom plocka upp nya idéer, nya möjligheter. Klokt. Jan, vad säger du? Har du något konkret exempel? Ja, jag har ett absolut konkret exempel. Vi håller med ett projekt som heter Kalban 2030 där man ska helt enkelt fånga koldioxid vid källorna, alltså för vårt fall i konvertergaserna, alltså stålverktillverkning. Det är ett annat verk i Norge som ska fånga från ljusboxugn och ett tredje verk som ska fånga det vid betong- och cementtillverkningen. Och de här är ju samma sak. Man vill fånga koldioxiden, man vill kunna transportera den och sen ska man dessutom få den att lagras någonstans också. Så att vi är ju med då i de två första delarna, fånga den och transportera den. Och hur transporterar man gas? Det är ju en ganska voluminös historia. Så den är helt en till hamnar, kan ju vara en sån här. Vi har ju jättefördel där. Jag antar att Höganäs har lika stor fördel där också, om inte ännu större. Lite sämre för Hofors. Ja, men det är många såna här, så det är inte bara själva tekniken utan även andra delar i det hela. Och där tycker jag att där nu är inte jag någon speciellt stor expert på just gashantering och transport av gaser, men jag kan ju tänka mig att man har större erfarenhet av det i Europa än vad vi har i Sverige. Och kan du beskriva just det här projektet, inom vilket projekt ingår det i, liksom, var kommer pengarna ifrån och vad heter det? Det är ju EU-finansierat. Ja, okej. Okay. Det är väldigt mycket pengar och framförallt man får också bygga en pilotanläggning uppe i Luleå. Och det är Sverige en av den samarbetsforskningsdelen också där. Men jag kommer till det senare. Ja, bra. Så Stefan, har du något bra konkret? Ja, det som ligger närmast i hans, det är då ett projekt som, det är ett Grängesprojekt, så att det är internt drivet men finansierat delvis av EU Innovation Fund som är... De skjuter till upp till 40% av pilotanläggningen, som är stora pengar för vår del. Och projektet som sådan går ut på att koppla en innovativ ytprocess i vår kallvalsning för att kunna producera katodfolie på ett högproduktivt sätt. Det är väldigt långa valsningstider på dem, 12 mil tjockt material till exempel. Sånt. Och var kommer pengarna ifrån? Vill du se EU? Ja, det är Innovation Fund, heter det. Själva ramprogrammet.
Just det. Okej, och hur är vi då i Sverige? Är vi duktiga på att liksom söka de här pengarna och vara en del av den här? Har det sett någon liksom förändring över tid? Har vi blivit bättre eller sämre? Eller ser vi mer nytta? Är det någon som är frivillig? Jag är frivillig direkt. Ja. Jo, jag tycker att framförallt så är det som vi har hjälpt oss eller gjort själva jobbet till stor del är ju Sverige, framförallt i Luleå. Då har man anställt en ganska duktig kille på just kunna det här hantera. Mm. Hur söker man i stora EU-projekt? Vilka, och ha kontakterna ute inom EU också. Så det tycker jag är föredömligt. Mm. Mycket bra. Och det tror jag att det har skett en förändring de senaste åren. Man blivit bättre på att kunna hantera den här typen av större projekt också. Mm. Ett hantverk att lära sig hur man... Det tror jag absolut. Ja. Vi är bara med på... Jag tror det. Vi har ju pratat väldigt mycket gott om här nu. Alla så himla, vi håsar ju upp den här EU-projekten jättemycket. Men det är klart att det finns ju baksidor också med det hela. Och det tycker jag är framförallt just det problemet att få ihop ett konsortium som man liksom verkligen tror att man klarar av, trivs med, och hela den applikationsbiten. Och det som, vi som företag, vi skulle aldrig gå in som en koordinator i ett EU-projekt. Vi skulle liksom... No, utan då använder vi ju sådana andra. Och det är väl en sak som kanske är någonting som är snarare lite negativt för de här EU-projekten. Det kräver också väldigt mycket insats från företagets sida. Mm. Sen tror jag att svenska företag, tror jag generellt sett, i alla fall de jag är, vi är relativt liksom ärliga när det gäller och vi ska redovisa hur det ska vara timmar hit och liksom såna här saker. Mm. Så att vi tar tid på oss för att liksom kunna definiera upp det här. Liksom, vi behöver lägga ner mycket tid och det ska man veta. Det tar tid att få in en ansökan även om du inte är koordinator, även om du liksom inte står som huvudman på det. Ja, så vi är duktiga. Ja. Vi är lite för duktiga då kanske. Björn. Jag kan ju bara hålla med just det här att vi som företag kanske inte är de som... Du sa att vi går inte in som koordinatorer. Jag håller inte riktigt med. Inte Ovako. Nej, men det finns någon här på scenen som har råkat ut för att vara koordinator. men det är normalt. Jag säger så här, att vi har ju haft mycket hjälp av Sverim. Och framförallt att bilda konsortiet. Det är ju väldigt svårt. För jag har inte de kontakterna. Utan det är Sverim som är ett bra exempel. Sitter ju med väldigt mycket kontakter. Och det är där... Så att säga, det är där banden knyts ihop på något sätt. Och det är väldigt viktigt för oss då att vi ska kunna lita på att Sverim har de kontakterna ute. Det finns andra som säkert kan hjälpa till här också, men det är de som vi har jobbat mest med. Men vi från Högnäs, vi har ju också jobbat väldigt mycket med utländska motsvarigheter till Sverim i Tyskland och Italien och Frankrike som har kontaktat oss. Kanske oss direkt, men ofta via de dotterbolag som vi har i de här länderna. Så tack vare dem så har vi kunnat knyta ihop konsortier också. Mm. Stefan, du stod här och nickade. Ja, alltså, jag håller med om att själva ansökningsprocessen, även om vi projektet jag tänker på, det är inget konsortium, det är bara Gränges, så ändå att få till en ansökan på rätt sätt är administrativt tungt. Sen uppföljningen är ännu tyngre ibland. Så att just att få till att vara noggrann med vilket kontrakt man skriver, vad är det för leverabler, att de verkligen går hand i hand med den interna projektstrukturen, att man jobbar på rätt sätt så att det inte blir dubbelarbete. Mm. Det är väldigt lätt att hamna i den sitsen. Så det känns som att det är verkligen företaget behöver bestämma sig att vi ska lägga resurser på det här och tid? Ja, men, precis. Man bör liksom förutsätta att det finns en kanske inte 100%, men någon i projektet som 50% jobbar mot EU. Uppföljning, rapportering mot kontoret på EU. Alltså mellan tummen och pekfingret. Björn? Jag kan bara fylla på det du säger där. Just det här med rapportering. Att ett problem som i alla fall vi upplever det är att vi kommer ganska sent in i processen. Och att vi har väldigt små möjligheter att påverka hur ska ansökan se ut. Det är en sak. Det andra problemet är att det är en sak att få ett tekniskt problem för mig som ingenjör. Att, ja, men det här är ju låter jättebra, men jag behöver ju också stämma av med legal, med communication, med administration, med finance. Och liksom alla måste ju vara med på det, för det är mycket att rapportera och mycket vi måste säkra upp att vi faktiskt kan stå för det vi har lovat. Det är också väldigt viktigt. Ja, jag tror EU kommer, de gör ju auditerar projektet då. Ett antal gånger, absolut. I många fall. Så att det gäller ju att veta vad man har gjort och sagt.
Du var inne på det lite grann, Björn, det här med att ni möter ju andra organisationer i andra länder i EU och kanske även då andra delar av företaget som finns där. Finns det några länder eller något som ni inspireras av där man är väldigt duktig på att jobba effektivt med att hitta de här pengarna eller jobba smart? Har du något sånt exempel? Någon annan organisation. Nu blir det tyst. En fråga, är det bra på att ragga pengar eller jobba smart? Jag tänkte att det var lite samma sak, men det kanske var... Men något av det då? Nej, jag har faktiskt inget konkret exempel. Utan det är ju, man ser ju, det är ju vissa länder som är oftast representerade. Och det är ju för att antagligen det finns en stor industri som jobbar där mycket och är aktiv. Eller det finns ett forskningsinstitut som är aktiv att göra. Så att det är lite grann. Och sen så ändras den där kartan. Några liksom ploppar upp och är på 10% av ansökningarna ett år, så försvinner de och så kommer andra. Så det, nej, men jag ser ingen systematik i att vissa länder är bättre än andra. Jag kan bara reflektera på det projekt jag är med. Spanien har varit väldigt starka här. Mm. Väldigt många inblandade från just Spanien. Mm. Om det beror på att de har en stor stålindustri, kanske en stor cementindustri också, jag vet inte, men helt uppenbart så är Spanien väldigt duktiga just i det här området. Mm. Mm. Och duktig som i att de får mycket pengar, eller är det, liksom, är det deras processer som... Jag säger så här, min uppfattning om spanjorer är kanske inte så här, är lite så här man gärna, men i det här fallet absolut inte. Ja, det var min dala uppfattning här nu, så ni får inte ta det för mig. Ordentliga. Ja. Men så där lagom då, för vi kanske är lite för duktiga. Ja, det är möjligt. Men jag tycker att de har klart ordning på torpet, tror jag, där. Både ekonomi och planer och även den legala sidan. Vilket är en ganska stor bit man pratar om i projekt. Absolut. Om ni ser till Sverige då, nu är ni ju liksom enskilda företag, men liksom en del av det här landet. Har vi steppat upp det? Har vi blivit mer aktiva? Är vi bättre på att ta del av de här pengarna eller vara aktiva? Alltså, vi har ju börjat, från att ha varit väldigt teknikfokuserad på när det gäller ansökningar som kommer eller förfrågningar som kommer, så har vi verkligen mer börjat titta på vad är det bra för vår strategi. Så att vi har börjat titta mer på högre upp på TRL-skalan, skulle jag vilja säga. Så att det är en förändring vi har gjort. Om det betyder att vi är med i fler projekt, EU-finansierade projekt idag än förut, det kan jag faktiskt inte svara på. Men vi är med i ett stort antal, det är vi. Men det är en väldig skillnad för oss att hur vi ser på projektverksamheten och vad vill vi göra. Lite mer strategiska, absolut, eller? Ja, bra. Patrik? Ja, nej, men jag håller med. Jag tror att vi också blivit lite mer selektiva, så att vi verkligen går in, och då går vi in lite mer och försöker komma in tidigare. Du sa att vi kommer in sent ofta, men det har vi gjort tidigare. Jag tycker vi har blivit mer professionella. Sen så tycker jag också att EUs projekt, om man tittar tillbaks för 20 år sedan, eller när de hade de RFCS, och man tittar på hur de är idag, så har man en helt annan styrning också. De är ju ha en högre kvalitet, tycker jag, idag. Så att om man säger så, då kan man säga att ja, men projekten kanske har blivit bättre över tid, de vi är med i också. Men det är också för att hela den biten har också förbättrats, tror jag. Just. Ja. Jan, du nickade, men du kanske... Ja, absolut. Jag kan bara... Ja, just det RFCS-projektet var inte så bra för. Det kan jag inte påstå. Jag tycker att de här har blivit klart mycket bättre. Och vad är det som har blivit... bättre? Ja, man gör saker som kanske mer är, åtminstone ur svensk synpunkt, för vår industri mer liksom i vår riktning. Förut kunde man hålla på med någon liten del som vi tänkte, det är ju ingenting. För vi har ju redan passerat, det var ju 10 år sedan vi höll på med det här, 15. Jag tar exempel stränggjutning, det var ju ganska så. Jag tyckte vi har kommit ganska långt. Och sen vill jag, kan inte vara här med det här EU-projektet? Jo, det kan väl vara, men varför? Vad är vår drivkraft om vad är ett sådant projekt som... Ja, som inte gav oss speciellt mycket tekniskt sett. Ja. Det tycker jag man har ändrat, och speciellt den miljösidan nu. Absolut. Ja, jag tror att den gröna satsningen eller omställningen i Europa, tror jag att det finns goda förutsättningar för svenska företag att göra goda insatser och samtidigt få pengar för att göra det. Förväntas det att vi ska vara på tårna och aktiva i, tror ni? Liksom förväntningarna på Sverige som en del av... Utifrån Sverige? Ja. Bra fråga, jag vet inte. Nej. Förmodligen. Ett litet land med en stark stålindustri, kan man väl säga. Stark stålindustri och industri generellt, men också
god tillgång, eller god tillgång, så det kan jag inte säga, men till... jag stoppar det här. Delvis. Vi var inne på det lite grann i den förra panelen, det här med omvärldsbevakning, att liksom hur viktigt det är att hålla koll på vilka pengar som finns att söka och vilka projekt som skulle kunna vara aktuella och vilka områden som är liksom top of mind. Och samtidigt att det ska vara i linje med företagets strategier och det man är på väg. Hur håller man koll på alltså, det? Det där är ju en jättesvår fråga, för det finns väldigt mycket pengar att söka. Men det är också väldigt komplext att förstå. Mm. Vad är det för pengar? Var finns de någonstans? Man säger Horizon någonting. Jag har bytt namn genom åren. Men liksom, var hittar jag pengarna och var finns de? För det är ju liksom inte bara ett ställe, utan de finns ju på flera ställen. Så det gäller liksom att hitta var finns de. Mm. Och där är ju inte vi på Höganäs kanske de bästa, utan då är det ju att ta hjälp av Sverim som jag har nämnt ett antal gånger till exempel. Mm. Tanja, hör du att vi... Ja, det är bra. Ja, jag skulle också vilja fylla i just den biten. Både Sverim, men även våra vänner högskolorna, universiteten är ju viktiga spelare här. För de har ju också kontakter på ett annat sätt än vi har inom industrin ute på den övre universitets- och högskolevärlden. Även här ska vi lyfta, ja, vi har ju några bekantingar här, Per exempelvis, typiskt. Typiskt Per. Ja, typiskt Per. Du kan vinka Per, det går bra. Just för e-forskning tycker jag, där tycker jag järnkontoret har väldigt bra koll. Alltså, jag ringer alltid raken när jag vill veta. Då får man ett svar 5 minuter senare. Ja, det är nog fler som gör. Ja. Rakel sitter mycket i telefonen och styr upp. Men det är klart att järnkontoret, det spelar också en stor roll, men det är ju inte järnkontoret som sen formerar projektet. Nej, men om man planerar när det är ansökningar och vilka ansökningar finns där, så finns ju den informationen att tillgå, tycker jag. Vi ska strax börja runda av lite, men finns det risker med att inte vara aktiv och liksom missa de här pengarna? Är det liksom, handlar det här om konkurrensfördel eller handlar det här om att... Liksom, det tror jag i allra högsta grad att att är man inte med och får pengar så är det någon annan som får pengar. Konkurrenterna. Och vi konkurrerar på samma marknad. Så att, det tror jag absolut. Men ursäkta, men jag tror att, som sagt, jag var inne på förut, att det är väldigt viktigt att man är selektiv och vet att det är rätt. För resurserna, det krävs mycket insatser också. Bra. Ja. Men det är en annan aspekt, det är ju att det var ju faktiskt ganska undersökt förra året liksom. Så att vi var ju liksom, så att då finns det ju alltid risk att tänka att nej, men nu drar EU ihop så att vi kanske också ska, för att skydda hela europeiskt, se till att vara mer aktiva och söka och visa att ja, men vi har idéer, där finns innovationskraft, vi behöver pengar så att de inte stryper budgeten för oss. Hörrni, vi ska alldeles strax avsluta. Är det någon som har någonting som ni tänkte säga? Jag tänkte bara lyfta en sak till. Och det är just det. Jag nämnde också det, att det är viktigt att vår ledning respektive företag också är med på att förstå det här. Att ytterst är det styrelse och vd är också fokuserade på det. För det betyder att det kommer att sippra ner till oss lite längre ner i organisationen. Är ni bra på det på Alleima? Hittills har vi varit där, Det har inte varit så länge nu. Och så. Nej, det är precis. De här månaderna har ni varit bra. Om jag säger någonting så det som kanske inte mer en önskan att få komma in i ansökningsprocessen lite tidigare. För det går liksom inte att komma. Vi ska skicka in en ansökan om en vecka eller två. Det är ju en process hos oss också att få det godkänt. Det var kanske lite lättare i en gammal typ av organisation, men idag är det mycket mer styrt, förmodligen på alla företag. Och vem får besluta om vad och så. Så att vi har ett behov av att komma in mycket tidigare i ansökningsförfarandet. Ja, just legal är ju en väldigt viktig del här. Vilket det kan väl inte vara lika viktigt för, om man säger så. Nej, men det gäller ju att om man initierar projekten, då är man ju med i början. Ja, precis. Och jag tror att det är lite nyckeln som visar att vi försöker liksom se vad är vårt behov och så försöka liksom söka utifrån det. Och man inte bara komma in från vänster liksom ett förslag som man ska skriva på. Det är vi mycket mer tveksamma till nu. Utan nu försöker vi liksom bygga på vår strategi. Liksom. Ja, och uthållighet. Hänga med hela uthållighet vägen. Också. Bra. Hörrni. Ni ska ha stort tack för att vi kunde prata om det här komplexa, men jag tyckte vi var ganska konkreta. Hörrni, ni ska ha stort tack och vi tackar er med en applåd. Tack.